Förbannade Stockholmsfjöller! Fjolla! Fjolla sa jag! Just det! Ja, tjener hö! Läge! Jo, men det är bra! Lite irriterad och hungrig, men det är bra! Jag skulle iväg och testa en sån här kinesrestaurang då, nyss. Jag har aldrig varit där då, så jag tänkte, fan i helvete, måste bli första gången. Jag tänkte testa deras sushi då. Ja, det är ju kända för deras ris. Kineser är bra på ris tydligen. Så ja, i alla fall, jag kommer in på restaurangen, bara ser deras meny och bara, vad fan är det för jävla skit? Massa fisk och grejer och ägg och konst. Vad fan på ris? Nej du, jag går fram till henne då i kassan och bara, du, ursäkta mig, skulle en kunde få lite falukör på sushin istället? Kanske några bitar fläsk? Och istället för den svarta sörjen ni har, kanske skulle kunna få lite bruna bönesås och döppa i? Nej, sa hon. Va? Vad fan i helvete, ska jag inte kunna bli mätt här eller? Är det för mycket begärt? Har ni ingen riktig mat på det stället eller? Trodde det var Sverige, men jag måste ha hoppat på fel buss i morse när jag åkte in och råkade hamna i Shanghai istället. Mig veteligen finns det gött om falukör i det här landet. Är det här ska jag gå vidare med? Är det inte stämme att det får öppna en restaurang där det inte har falukör och fläsk tillstånd i det här landet? Nej, jag tror inte det. Men finns det alltid någon kryphål att komma igenom och sånt där, ja. Nej, aldrig mer sushi för mig. Ha det gött, hej.